i vanlig ordning så ska jag prata lite om historiebruk. Lite om vad som kanske är nytt. Eller lite om vad vi på Centrum för näringslivshistoria har lärt oss på sistone. Så låt mig börja med den där bilden. Som vi hajade till lite när vi såg på Facebook för ett tag sedan på jobbet. Å andra sidan så borde vi vara vana, för vi vet när vi är ute och pratar med företag att det är lätt att se på historien så här. Historien är ingenting vi bryr oss om just nu. Vi jobbar ju här och nu och framåt. Och jag har pratat med vännerna på AFRY, som är då sammanslagningen av Ångpanneföreningen ÅF och finska AFRY. Självklart när man slår ihop två företag så vill man ju skapa någonting nytt. Man vill samla sig kring det dit man ska. Så att vi förstår ju helt varför de resonerar så här. Men vi tycker ju ändå att historien är någonting man borde ha med sig och som ger kraft för det man gör idag. Så att det där tycker vi är ett alternativt sätt att se på historien. Ta med dig det. Jag vet inte om vi har vännerna från NK här någonstans. Där, hej. Den där sättet att ta med sig det man jobbat med förut och sätta det i modern kontext. Ni kanske såg de här annonserna som gick på stan. Det är inte det att vi är gamla. Vi har alltid varit först med det senaste. Och var tid har sina nyheter. Man blir inte så här gammal om man inte har varit relevant i var tid, som kära kollegan Eva alltid sa. Så det här är en dag om att hedra sig själv när man är relevant i var tid. För att jobba med sin historia, det handlar ju inte om att dyrka det som har varit, det handlar om att bevara elden. Som till och med kompositören Gustav Mahler sa. Kom ihåg varför vi brinner. Använda historien som bevisföring för det vi gör idag. Men det handlar ju hela tiden om att hitta den där rätta balansen. Mellan hur mycket historia vill vi gräva ner oss i, om vi säger så, och hur mycket nutid vill vi ha. Så därför så kommer jag idag prata om att hitta balansen i historiebruket. Kort bara innan jag går in på det ännu mer, för de som inte är helt med på vilka vi är som har bjudit in, den korta beskrivningen av oss på Centrum för näringslivshistoria. Här är en av våra arkivgångar i Bromma. Om ni kommer dit visar vi gärna runt. Den här klicken är lite långsam idag. Jag får säga till. Där. Går man in i en av gångarna där så kanske man träffar på kollegan Benito som står där. Han är klädd för att passa inredningen. Men det är där vi tycker om när vi har fått ordna upp material. Vi sätter det i syrefria arkivboxar. Vi har koll på vad som finns där så att vi kan hjälpa företagen att hålla koll på sitt material och att berätta det. Det är 75 000 sådana hyllmeter som finns i Bromma. Sen finns det ytterligare 5 000 i Uppsala där vi även har en depå nu för tiden. Vi har ungefär 7 000 företagsarkiv som finns bland dessa. Och vi är ungefär 28 personer som jobbar. Där har vi siffrorna. Många av kollegorna är här. Ni kan väl resa på er, ni som jobbar på Centrum för näringslivshistoria bara, så kan ni kika runt. Har ni frågor om vad vi gör så hugg dem. Det är en blandning av arkivarier, gamla skribenter, gamla lärare. Vi tycker alla om att förmedla det som finns i arkiven. Vi är en högst kommersiell verksamhet brukar jag alltid säga, men vi har faktiskt en ideell förening som huvudman. Den som äger oss är föreningen Centrum för näringslivshistoria. Alla våra tjänster, att hyra ut arkivplatser, att göra böcker åt företag, det är sånt vi gör kommersiellt. Men i den ideella föreningen finns forskningssekretariatet där Anders, som ni just såg, är vår forskningschef. Där kan vi göra de där uppdragen som kanske inte något enskilt företag vill pröjsa för, men som vi alla ändå tycker är värda att berätta. Så att vi pendlar mellan de stora dragen och de specifika uppdragen. Det är vi. Vi tycker om att hålla koll på det som finns i pärmarna.
Och många kanske kallar det ett arkiv. Jag som inte är arkivarie, jag lärde mig fort att man kallar för hemarkivet är inte ett arkiv. Men i sin höjd så kanske det är ett förråd. Ett arkiv är någonting som är ordnat och som någon annan kan gå in och hitta ordning i. Vi tar såna här lappar som en utmaning. Det ska vara fler än Gunilla och Lena som kan hitta i materialet. Så när vi får in material så sorterar vi upp det efter allmänna arkivschemat så att vem som helst av mina kollegor som är arkivarier kan gå in och leta upp saker, kan hitta i det. Så att det inte ska vara så där personberoende. Och när det är ordnat så blir det så där fint och prydligt. Kan vara värt också bara djupdyka i vad är det som finns i materialet. Vad är det, när vi pratar om historiskt material och vårt arkiv, vad är det vi praktiskt pratar om? Så några nedslag inne i de där boxarna kan till exempel vara gamla annonser. Uppmuntrande. Eller den här. Oj, kan backa. Backar åt mig en till där. Även den uppmuntrande. Men när sparbankerna ville påminna folk när vi slutade gifta oss, vi började leva ihop i samboskap. Att det var inte vedertaget att om man skiljer eller separerar igen, hur ser ekonomin ut då? Så tilltalet i annonser är ju bara roligt att följa över tid. Ta nästa, det där HSB, det finns patent. HSB tog patent på sopnedkastning i tiden, de där som vi nu håller på att plomberar. Men under en lång tid var det cutting edge i ett mera hälsosamt Sverige. Jämfört med vad man gjorde av soporna på den tiden. Den där permen ser inte mycket ut för liv för världen, men det är räddningen för Ericsson på 70-talet när de utvecklade den första digitala telefonväxeln. Bläddrar man i den förstår jag ingenting. Men vi har haft ingenjörer från Ericsson som är där och nästan vill buga framför den. Att ta den med sig permen när man sitter med dagens utveckling. Det är inte det att den där permen kommer att lösa dagens problem, men den ger en skjuts att det här vi har kunnat lösa saker förut. Vi bygger vidare på det som kollegorna har gjort. Ren kulturhistoria även i företagsarkiv. Här är Augusts egna små anteckningar till den där lilla boken han gjorde. Som finns som originalmanus i Bonniers arkiv tillsammans med korrespondensen mellan honom och familjen Bonnier. Tidsmarkörer som den här. Bilder finns det mycket av, vi tar en till. Den där som ser ut som ett NASA-kontrollcenter, men som är... Så allt det där har vi i arkiven. Det är ju historier, berättelser som gömmer sig i de där boxarna. Och vad vi försöker göra är ju att lyfta upp berättelserna. Det gör vi på olika sätt. I tidningar, i böcker, på sajter, i poddar. Vi gör det för företag, vi gör det för vår egen skull, för vår ideella förenings syftes skull. Som är att bevara och berätta det svenska näringslivets historia. Att se till att även de här berättelserna finns får plats i samhällsberättelsen. Och just nu kan vara värt att nämna så gör vi en coronadokumentation. Så det här är vår lilla ikon för corona och dokumentation samtidigt. Där vi ända sedan mars förra året har intervjuat företagare, gjort enkäter, följt hur media har skrivit om det för att följa hur näringslivet har påverkats. Stora företag, små företag, över branscher, över landet. Så det här är en samtidsdokumentation vi gör. Lite nytt för oss. Vi brukar inte göra samtidsdokumentation på det sättet. Men vi kände att det här var en sån udda tid kan vi ju lugnt säga. Så vi ville följa den mens den pågick. Det är ganska lätt att när man tittar tillbaka att tro att det som hände var det enda som kunde hända.
Han glömmer alla valen som han hade under vägen. Så vi vill fånga resonemanget. Det här är ett material som vi kommer ställa till forskares förfogande. Ett öppet material när det är färdigt. Och vi fortsätter samla så länge som pandemin pågår. Så det är vi. Men det var historiebruk jag skulle prata om. Hur vi på företag och i organisationer ser på vår ålder och på våra erfarenheter. Och då kan det vara kul att titta på det här. Jag brukar alltid köra några sådana här, så jag måste göra det i år också. De här established, eller sedan, de här årtalsmarkörerna. Stella Artois ska vara en av de äldsta varumärkena, om inte det äldsta varumärket i världen. Har funnits sedan 1366. Men de här små established, de dyker ju upp överallt i vardagen. Här var vi på käkade. Här är jag på min favoritsportbutik. De har flyttat. Där ska man köpa såna här handskar. Svenska, sedan 1936. Går man in på livsmedelsbutiken så ser man att Bravo har vi druckit sedan 73. De finns överallt de här. Det är nästan så att det är på livsmedelshyllan är det lite battle kring vem som helst på hyllan. Alla vill claima ålder. Om de inte gör någonting annat med sitt ursprung och sin historia så har de ju åtminstone tyckt att det är värt att säga att vi har funnits länge. Bilar ute på stan. Det här från igår från kollegan Christer som skickade över den. Vi är några stycken som har nördat ner oss i det här. För när man väl börjar se dem så ser man dem överallt. Även de unga. Inte överdrivet gamla. Även om man inte säljer någonting så vill man bara markera att man har funnits sedan länge. Det här Furusunds gästhamn 1463. I och för sig, det säger Höga kusten blaha blaha till. Så man kan ju börja leka med uttrycket också. Men om inte någonting annat så har de här företagen ändå sagt att ja, men vi markerar att vi har funnits ett tag. Och som sagt, börjar man titta på efter de här så ser man dem överallt. Det finns till och med en Facebook-grupp för detta nu för tiden ifall ni vill gå med. Och det säger jag bara för att det är jag som har startat den. Där är vi faktiskt några steg. Vi är lite internationella där, så det kommer in saker från hela världen. De finns överallt de här. Och vi tar det här som lite uppmuntrande ändå. Att företagen bryr sig. Att de inte ser att historien pekar åt ett håll och framtiden åt ett annat nödvändigtvis. Utan att historien är en drivkraft framåt. En bevisföring för det vi jobbar med idag. En energigivare förhoppningsvis till de utmaningar vi står inför just nu. Och det är det som vi kallar för historiebruk. Och vi ibland säger strategiskt historiebruk till och med. Det är inte bara något slentrianmässigt utan vi gör det här av strategiska skäl. Och det är det vi kallar för history marketing. Vår lilla definition av detta ser ut så där. Det är den vi jobbar med internt. Vi har ju fetstilat några av de viktigaste orden där. Så det här history marketing är ju när en verksamhet aktivt, det är inte bara att man råkar göra någonting lite kul när man fyller år. Man aktivt jobbar med sin historia. Man jobbar med sina autentiska berättelser. Det är inget hittepå. Vi pratar mycket på Centrum för näringslivshistoria om storytelling. Och att man inte ska glida in i avarten hittepå storytelling. Utan det går ju att göra dramatiska berättelser på det som har hänt. Göra bra storytelling. Vi behöver inte hitta på. Verkligheten är rik nog. Och man gör det av företagsmässiga skäl. De två vanligaste är att man stärker organisationen, medarbetarna. Och man bygger varumärket. Gör man det här, då har man liksom tagit ett aktivt val att vi ska lägga lite krut på vår historia, att bevara den och att berätta den. Men så hamnar vi i det här ofta. Det här är citat som vi nästan får höra varje vecka. Jättekul hörni, det här med historia, vet ni. Men vi fyller år eller vi fyller jämnt. Men vet ni, vi måste vara lite, konsultklyscha, framåtlutade. Vi får inte vara för baktunga, vi får inte fastna i historieträsket. Och vi förstår det där, för man jobbar ju med utmaningar idag. De pengar du har tjänat förr hjälper dig inte nödvändigtvis framöver. Du måste tjäna pengar även imorgon och nästa år.
Så det gäller ju att hitta den där balansen. Och då brukar vi gå igenom historiebrukets varför, hur och vad. Här är den texttyngsta sliden idag. Vi har tre riktlinjer som vi brukar jobba efter i såna här möten för att hitta den där balansen. Den första riktlinjen talar liksom varför använder vi ens vår historia, det där som jag har inledningsvis pratat om. Vi pratar om vår historia för den är bevisföring för dagens löften. Vi är trovärdiga i det vi påstår att vi ska göra eller de satsningar vi har, för vi har gjort saker för. Vi har inte löst dagens problem för de är för dagen, men vi har löst stora problem för. Så i historien så hittar vi bevisföringen. Proof points. För att använda en annan konsultklyscha. Så det är varför. Hur då? Hur ska vi hitta detta? Ja, faktiskt hitta den där balansen. Vi börjar med framtiden och jobbar bakåt. Vad har ni för satsningar idag? Vad är vi på väg? Vad har vi för ambitioner? Vad är våra värdegrunder idag? Vad är vår budskapsplattform? Vad är vår femårsplan? Alla sådana där styrdokument som finns hjälper. De som pekar ut riktningen framåt. Och sen så börjar vi titta bakåt. Vad är det för rottrådar från förr som kan stödja, fördjupa, konkretisera, kontrastera? De kanske säger helt emot. Det är också värt. Så den där ger oss en väg framåt. Och sen så vad? Den här sista är ju för att undvika navelskådandet. Vi har alla sett ganska mycket tidslinjer som talar om att då startade vi och grundaren hette så och sen hette nästa vd så och så köpte vi dem. Och sen lanserade vi det. Och det är ju viktigt för den egna organisationen att ha koll på vad man har gjort och vilka människor har varit. Men det är inte en intressant berättelse. Den intressanta berättelsen är varför är det viktigt att vi har funnits? Vad har vi bidragit med? Många av de berättelser vi kommer att höra senare idag kommer ju att handla om detta. Att man lyfter sig själv lite bort från sig själv och pratar om den större verksamheten. Alla de där tror jag brukar vi sy ihop i vad vi kallar för en portalmening. Och portalmeningen börjar alltid på samma sätt och avslutas unikt för varje enskilt företag. Vi vill försöka säga att historien om företaget X är egentligen historien om. Och så hittar vi avslutet på det. Det där kan låta lite abstrakt, så jag har ett par exempel. Här är det första. Clas Ohlson fyllde jämnt för ett par år sedan 100 år. De har varit här och pratat om det så att ni kan se filmen från deras presentation för 2-3 år sedan. Historien om Clas Ohlson skulle ganska lätt kunna vara historien om gubben Clas eller verksamheten i Insjön som han byggde upp. Det kan även vara historien om dagens Clas Ohlson och deras omställning från butiker egentligen, från en fysisk retail till en mer digital och e-handel. Men den blir ganska tråkig och träig. När vi pratade med dem och resonerade mycket så hittade vi ett par styrdokument, vi hittade ett par skrifter som Claes hade lämnat efter sig och lite folk som hade träffat och intervjuat honom. Och så resonerade vi och kom fram till att Clas Ohlson, när han startade sitt företag, så hade han ju varit i storstäderna Stockholm, Göteborg, Malmö, Västerås. Sett hur mycket man kunde köpa i butikerna där. Vad bra prylar det fanns. Men hemma i Insjön gick det ju inte att få tag på de där grejerna. Och ute på landsbygden så gick det inte att få tag på de här smarta grejerna som kunde lösa vardagsproblem. Och där hittade vi nyckeln. Så att meningen blev att Clas Ohlson hjälper oss att lösa vardagsproblem. Prylar är viktigt. Gubbdagis kan vi leka med som begrepp också. Men det underliggande är att vi ska hjälpa folk att lösa sina vardagsproblem. Det här blir då dessutom en riktning för dagens Clas Ohlson att hålla fast i. Om Clas hade funnits idag, hade han startat postorder? Nej, han hade antagligen inte startat butiker heller. Men han hade startat någon sorts distributionslösning för att få ut prylar till folk. E-handel hade kanske varit nära.
Och jag hade ju inte fattat det, men då helt plötsligt så när jag tänkte på det så här, då fattade jag ju varför de på Clas Ohlson investerade i Mathem och köpte in sig där. Så om ni har köpt mat på Mathem så kan, har ni sett att man även kan köpa glödlampor och skruvmejslar från Clas Ohlson. För att få hem och lösa vardagsproblemen. Så det där blev den riktningen för deras berättelse. Och så hade vi lite underliggande teman också. Men rent praktiskt, när man väl har den där portalmeningen på plats, då blir det lättare att sortera bland berättelserna från förr. Att hitta de relevanta. Inte bara plocka en rolig anekdot, utan plocka en meningsfull anekdot. Som pekar framåt. Och då blev det de här praktiska sakerna. Vi gjorde en bok åt Clas Ohlson älskade prylar. Jag hade en kollega som skannade in alla Clas Ohlson-kataloger och gick igenom dem alla. Martin, han är inte här idag, han sitter i vår depå i Uppsala och tittar. Så vi tackar Martin för detta. Och så valde vi ut på olika teman prylar från olika epoker för att visa hur vi har löst vardagsproblem i köket, vardagsproblem i trädgården, när vi kampar, när vi vill bli underhållna. Och gör man en sån här sak så vill man ju få avsättning för det på många sätt. Så hela boken finns även digitalt på en historisk webbsite. Där man även kan krydda med alla de här pdf-ade, inskannade katalogerna. Så portalmeningen ger riktning. Så att det blir en kul historia för dagens publik. Och det här är olika sätt att ta ut det. Då försöker vi bara vara street smarta så att man kan ta ut det på flera sätt. Vi tar en portalmening till bara för att sätta det här. Medan ni alla sitter och grunnar på vad är er portalmening. Historien om Electrolux. Skulle kunna vara historien om en massa produkter i vitvarusegmentet. Skulle kunna vara historien om Axel Wennergren som startade det hela. Han som hittade på dammsugarförsäljarmetoden. Eller Hans Werthén på 80-talet och hans ledare Trojka och företagsbyggandet. Men när vi resonerade med dem så kom vi fram till att självklart så måste produkterna vara med, självklart måste människorna vara med, men den större storyn är, och det här fick vi in, modernt ord, hållbart hem, det tror jag inte någon har sagt förut på Electrolux för 100 år sedan när de grundades. Men ändå ett bättre hem, ett mer lätt skött hem. Lite inspiration för det här fick vi från Hans Rosling som använde statistik över antalet sålda köksmaskiner, kyl, frys, spis i olika länder som en indikation på hemmafruns frigörelse. Närmevärde. För ju mer vi säljer desto mer tid blir det över från hemmets uppgifter. Det är inte löst på något sätt men det är ändå en närmevärde, en indikation på någonting. Att någonting håller på att hända. Skulle kunna hända i det. Så det där tog Electrolux till hjärta och så blev det den här meningen. Så alla texter och alla saker som vi skrev åt dem, det blev en bok. Det blev en sajt byggd på den boken. De har själva använt delar av den där sajten och ploppat ut vid lämpliga tillfällen i sociala medier. Och det blev en utställning på plats i deras huvudkontor. Alla de här delarna pratar om samma sak. Hur har ett mer lättskött, hållbart hem sett ut genom tiderna? Inklusive missarna från den första robotdammsugaren som gick upp helsike. Och andra lösningar. Så att, återigen, hitta den där meningen. Ta den sista bara. Historien om Alekta. Jag gör det bara för att balansera upp det här som har varit två konsumentprodukt. Exempel, Alekta. Tjänstepension. Gamla SPP. Funnits i 100 år. Tjänstepension. Som vi alla mår bra av att ha. Men inte riktigt tänker på kanske. Vad är historien kring det? Ursprunget till tjänstepensionen och SPP är att tjänstemännen på de bruken i Bergslagen går ihop. Och börja prata med Wallenbergarna främst i Stockholm och säger vi måste lösa det här med pensionen. Det finns en statlig pension för arbetare men för tjänstemännen, white collar, så finns det inte än. De tar fram en tjänstepensionslösning.
Pensionslösningen följer dig, oavsett vem som jobbar för. Det är en nyhet när det här kommer 1917. Innan dess så hade vi kanske haft en pension från bruket där vi jobbade om brukspatron gav oss. Men vill jag byta jobb så följer den inte med mig. Men att pensionen är oantastbar, att den hänger med mig, då händer någonting i samhället. Det händer nämligen att folk känner sig tryggare. Trygga människor vågar byta jobb. Arbetsgivare och arbetstagare båda gillar rörlighet på arbetsmarknaden. Folk kan flytta dit jobb är, man kan attrahera människor. Det händer någonting på arbetsmarknaden. Den tryggheten vill Alekta vara med och skapa. Och därför så blev det den här meningen. SPP Alektas historia fortsätter ju sen med staten tar över stora delar av tjänstepensionen. Vi får ITP-striden och ATP. Eller ATP-striden som följs sen av ITP som utvecklas. Så de tar tjänstepensionsutvecklingen vidare genom alla åren, och man kan ge exempel på det. Och allting hänför vi till att trygga människor vågar satsa. En grundtrygghet. Och rent praktiskt där så blev det ju sen en massa sajter och böcker och filmer och poddar och utställningar. Och Unna som har byggt utställningarna sitter där. Både Electrolux och den här. Så det där är exempel på portalmeningar. Som sagt, när portalmeningen är satt, ja, då börjar ju egentligen själva jobbet. Så det portalmeningen är i riktningen. Sen är det ju att få koll på sin historia, att välja ut de viktigaste berättelserna, att paketera dem. Här är det rent kommunikativt jobb. Här är vi många som är duktiga i salen på att skriva och berätta och välja ut stories. Men när vi gör det där så måste vi ju hela tiden komma ihåg att bekräfta det vi skriver. Var källkritiska. Det är lite lockande, det vet vi alla. Att, ja, bra story. Jag dubbelkollar inte för hårt för då kanske den försvinner. Men vi gräver i de där arkiven. Se till att hitta storiesarna. För när de väl är bekräftade så är de så fruktansvärt kraftfulla. Och så plocka inte bara smultronen heller, inte bara success stories. Utan plocka även motgångarna. Det gör att folk tror på dina framgångar bättre också. Så det var dagens lilla genomgång av att hitta balansen i sitt historieskrivande. Så ha det här i bakhuvudet nu när vi fortsätter dagen. När vi pratar om strategiskt historiebruk, när vi pratar om history marketing. Jag måste bara visa den där avslutningsvis. Eva, jag tror det var du som hittade den här. Det här är en underbar, för jag tycker vi är så duktiga. Vi håller på med det här nu, här och nu. Men inte ens vi är nya med det här. Utan det här är en reklambrev från Stig Arman, reklamgurun. När han jobbade på SLT innan han startade Arbmans reklambyrå. Han skickade ut den här till företag. Och det är nästan så att vi hade kunnat skriva den här själva nu idag. Men någonstans känns det lite tryggt ändå att det vi jobbar med, vi bygger vidare med vi på vad reklam och kommunikatörer förr har gjort. Och att folk i alla tider har sett en vikt av att komma ihåg sin historia. Att jobba med history marketing bygger ju på att man ser historien som en strategisk tillgång. Och att man använder den. Och som jag inledde med, kom ihåg att spara sakerna bara. Se till att de där arkiven finns. För det man inte sparar, det försvinner. Och när vi väl är borta så har vi glömt att förmedla det till de som kommer efter oss. Så spara grejerna, kom ihåg att berätta dem för alla andra. Tack för mig för detta.